mot laghögen. Marcus Demort är inget man skojar med. Jo, om ni får gärna bjuda mig på alkohol om ni är där uppe sen. Jag kan tänka mig att ta emot alkohol från er. Bara ni inte lägger något jävla p-piller eller Viagra i mitt alkohol bara. Då tar jag inte emot det. Det kan jag säga på en gång. Jag gillar inte droger i min alkohol. Jag vill ha jag vill ha alkohol men inget droger i. Så om ni förstår vad jag menar. Bara så att ni får vi medveten om ni absolut bjuder mig på alkohol. Så tar jag gärna emot det i alla fall. Det kan jag säga på en gång. Men det är för det som ligger om den stolen. Och ni är välkomna med mig och ha roligt på festen. Marcus Demort.